Den 9 juni i sommar är det EU-val. Det är mer än 350 miljoner människor i EUs länder som ska välja politiker till EU-parlamentet. Just det här valet är extra viktigt eftersom det bara är vårt femte år som vi får möjlighet att rösta och vara med och påverka. Det är en demokratisk rättighet att få rösta. Det EU bestämmer har stor betydelse för oss i Sverige och i alla andra EU-länder. Det är många som tror att det inte är så viktigt att rösta i EU-valet. För de tror inte det kommer påverka en själv. Det gör det i slutändan. Eftersom det påverkar våra lagar som vi har här i Sverige, då blir man påverkad av EU och vad de bestämmer där. Vid EU-valet 2019 var det bara lite fler än hälften av de som fick rösta i Sverige som gick och röstade. En anledning till det tror man är att många vet för lite om EU. Kanske många som inte vet hur EU fungerar eller vad EU gör. Därför bestämde jag mig för att göra den här videon. För att jag vill att fler ska förstå och vilja vara med och påverka. Inte bara Sverige utan hela EU kan man gå och rösta senast den 9 juni. Efter andra världskriget var Europa förstört. Ingen ville ha ett nytt krig. Därför började länder som var fiender att samarbeta. De samarbetade om kol och stål som behövdes för att göra vapen. Då skulle inget land kunna göra vapen i hemlighet. Sedan dess har det varit fred. Efter ett tag började länderna samarbeta om fler saker och då bildades EU. Nu har alla EU-länder gemensamma lagar om allt från mat till internet. Sverige blev medlem 1995. Nu är det 27 länder som är medlemmar och flera länder vill vara med i EU. Nästa år firar vi 30 år i EU. Hur gör man då? I valet den 9 juni ska vi välja vilka som ska bestämma i EU. Vi ska välja vilka politiker som ska arbeta i EU-parlamentet. EU-parlamentet är ungefär som en riksdag. Politikerna där bestämmer om nya lagar i EU. Lagarna gäller i Sverige och i alla andra EU-länder. Medborgarna i EUs länder ska välja 720 politiker i EU-parlamentet. Vi i Sverige ska välja 21 av dem. Det parti i Sverige som får flest röster får flest svenska politiker i parlamentet. Du får rösta om du har fyllt 18 år och bor i något av EUs länder. Varför ska just jag rösta? För att en demokrati ska fungera är det viktigt att så många som möjligt röstar. De som röstar är med och bestämmer och kan förändra EU. Några tycker att det är onödigt att rösta. En enda röst har ingen betydelse, tror de. Men de har fel. Om alla som valde att inte rösta hade gjort det, då hade resultatet kanske sett annorlunda ut. En del tycker inte att EU-valet är lika viktigt som valet i Sveriges riksdag. Då brukar fler rösta. Men vår riksdag måste följa det EU bestämmer. Därför har det stor betydelse vilka som bestämmer i EU. Idag är det mest socialdemokrater som sitter på de svenska posterna i parlamentet. Om du är över 18 år och bor i Sverige så kommer du få ett röstkort på poster 3 veckor före valet. Det kortet måste du ha med dig när du röstar och du måste också ha med dig ett giltigt ID-kort. Om du inte kan rösta på valdagen kan du rösta i förväg i någon annan lokal. Att rösta i förväg kan du göra 18 dagar före valet. Det betyder att du kan rösta från den 22 maj. Så här röstar du. Ta ett valkuvert. Välj valsedel. Gå bakom en valskärm. Kryssa för en kandidat på valsedeln om du vill personrösta. Lägg valsedeln i valkuvertet och stäng det. Det ska bara ligga en valsedel i kuvertet. Lämna fram din ID-handling och ditt valkuvert till röstmottagaren. Röstmottagaren kontrollerar din identitet och antecknar att du har röstat. Röstmottagaren lägger till sist ner valkuvertet i valurnan. Och nu har du röstat. Förbered dig inför att du ska rösta genom att läsa på om partierna. Och om vilket parti du tycker har bäst planer just för dig.
Kom igen nu så ser vi till att vara med och påverka. Planera in en dag där just du går och röstar. Ta med dig en kompis också, vet jag. Nu tar vi ansvar för Sveriges framtid. Häng med!